Så här är en hund. Två hundar. En katt och en hund. Så här är en hund. Två hundar. Fågel. Fåglar. Fiskar. Fiskar. Fågel. Fiskar. Fiskar. Fåglar. Fågel. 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 Fåglar. Fåglar. Hej! Jag är en katt. Hund. En blå fågel. Fisk. Det här är en fisk. Fåglar. Hund. Fåglar. Hej! Jag är en katt. En katt och en hund. Katt. Fiskar. Katt. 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 Fiskar. Fiskar. Fåglar. Två hundar. En katt och en hund. Två hundar. Två hundar. Två hundar. Fåglar. En katt. En katt. Och en hund. En katt. Och en hund. Fåglar. Fåglar. En katt. Och en hund. En katt. Och en hund. Hej! Jag är en katt. Fisk. Fågel. Fisk. Fisk. Fågel. Fågel. En katt. Och en hund. Hund. En katt. Och en hund. En katt. Och en hund. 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 Katt. Hund. Två hundar. Två hundar. Det här är en hund. Fisk. Fisk. Fåglar. Fåglar. Två hundar. Två hundar. Det här är en hund. Det här är en hund. Fåglar. Hej! Jag är en katt. Det här är en fisk. Fågel. En katt och en hund. Fisk. Fåglar.